Läsning 5 Moseboken. Mose talade till folket och sade: om du fruktar Herren din Gud, du liksom dina barn och barnbarn, och i hela ditt liv följer alla hans stadgar och bud som jag ger dig, så kommer du att leva länge. Du ska lyssna Israel och följa dem troget, så att går det väl och ni blir mycket talrika, så som Herren dina fäders Gud har lovat dig, ett land som flödar av mjölk och honung. Hör Israel, Herren är vår Gud, Herren är en. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, med hela din själ och med all din kraft. Dessa ord som jag idag ger dig ska du lägga på hjärtat. Så vad betyder denna text? Att vi ska frukta Herren vår Gud. Vad är denna sanna gudsfruktan? Den består i en lojalitet mot Herren, som vi i samma text också är kallade till att älska. Hur ska vi då vara lojala? Jo, det gör vi genom att följa hans bud och stadgar. Det oföränderliga bud och stadgar som han har gett oss. Genom det gamla testamentet, genom Jesus och genom den heliga traditionen. Texten talar också om hur vi ska evangelisera. Och att vi kommer se frukten av detta arbete. Att vi kommer bli talrika. Det som vi når med det glada budskapet är frukten som vi kan se. Och att vi ska leva länge. Av vår egen strävan efter att bli perfekta som vår fader i himlen. Det är det som gör att vi kan nå det rike som flödar av mjölk och honung. Och det är där vi kommer ha möjlighet i himlen att se Gud ansikte mot ansikte. Men låt oss också begrunda den ordning detta är sagt oss i texten. Vi börjar med att frukta Herren vår Gud. Lojaliteten mot hans kyrka och det bud och stadgar han har gett oss. Vi ska vara sanna i tro och moralfrågor. Budorden, den gudomliga lagen som har blivit lärd sedan innan Jesus Kristus. Det Jesus lär oss om hur vi följer honom. Genom det vi kan läsa i evangelierna, bergspredikan och de andra råden han ger oss. De evangeliska råden bland annat. Hur detta har vuxit fram också i den heliga traditionen. Den oföränderliga heliga traditionen som också står oförändrad. I detta blir vi talrika i vårt evangeliserande. Och når med Guds otaliga nåd himmelriket. Detta land som flödar av mjölk och honung får vi ta del av. I dess fullhet, även om det är fördolt varje gång vi assisterar i den heliga mässan. Varje gång vi deltar i den heliga mässan så får vi verkligen stå där. Där de tre världarna blir en. Där kyrkan här på jorden, den stridande kyrkan, blir ett med den lidande kyrkan i skärselden och den himmelska kyrkan i himlen. Låt oss begrunda hur väl vi fruktar Herren, hur väl vi är lojala mot honom. Och under den kommande veckan göra en noggrann bikt. Och efter det, i sann fruktan och bävan inför Gud assistera i den heliga mässan. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.